Anneli Lie har ägnat hela sitt yrkesliv åt siffror, men mer bestämt åt siffrors betydelse för val, beslut och beteende. Många år som controllerchef på SVT, därefter med Investor och Sveriges kommuner och regioner. Med ett specialintresse för business intelligence och en MBA inom området så bygger hon nu i eget namn och bolaget Adiona verktyg där investerare kan beräkna såväl avkastning på investerat kapital som avkastning för klimatet. Så välkommen upp på scen, Anneli! Hej, vad roligt! Det här är ju fantastiskt kul. Och komma lite från investerarhållet och få prata med alla er som är specialintresse textil. Jag ska försöka spänna över 2 ganska stora områden idag, men jag ska fokusera på det här med vad man kan göra med siffror och beslut kring det och våran modell för hur man kan faktiskt ta fram lite hållbarhetsdata kring de sakerna som vi gör. Sen ska vi även titta på det här med samarbeten. Det här är ju ett enormt fint exempel på hur man kan göra med samarbete och hur många som kan komma tillsammans och man kan enas i en do-tank och få mycket gjort. Så det här känns som ett perfekt ställe att börja prata på. Vi kommer ju från investerarhållet och vi startade ett bolag som heter Adiona, min kollega, partner här, Anna Harrison, som ni jättegärna får träffa och prata med sen också. Vi började egentligen från att komma ifrån affärsutveckling, jobba med olika typer av bolag, titta på vad man kan investera i och intressera oss för precis den här utmaningen som vi alla är, det här med våran planet. Så när vi började titta på vilka typer av investeringsobjekt vi skulle investera i så inser vi att vi saknar faktiskt evidens och faktiskt beräkningsbart underlag för oss investerare att titta på. Så det här har fört oss vidare i tanken med en antal olika projekt som vi har stimmat runt i, bland annat Eskilstuna kommun och Retuna och sådana saker, och fört oss lite vidare. För precis som vi allihopa så inser vi vilken enorm utmaning vi har. Den här bilden är tagen ifrån klimatplanen från Eskilstuna, där vi kan se vad vi förväntar oss ska hända nu på 10 år. Det som Anna brukar säga, det ser ut som en störtloppsbana, att koldioxidhalten ska ner så drastiskt nu. Vi har enormt mycket saker vi behöver göra framgent för att åstadkomma det här tillsammans. Det handlar om att total transformation, både med logistik, vi vet att produktion måste vara på ett annorlunda sätt. Vi vet att konsumtionen för oss som medborgare kommer behöva se annorlunda ut och resande. Vi vet också att det kommer vara radikala förändringar för olika branscher. Vi tar transportbranschen, livsmedelsproduktionen och materialförsörjningen. Och det är väl lite grann det vi ska titta på extra idag. Och vi vet också att vi kommer prata jättemycket om nya affärsmodeller. Vi tittar på affärsmodeller som är väldigt mycket mer cirkulära, där man tar hand om våra tillgångar i form av material på ett annorlunda sätt. Och vi vet att vi behöver återbruka väldigt, väldigt mycket mer. Resande ska vi inte tala om. Så här har vi liksom en stor gemensam utmaning och vi vet ju att hela grunden för det här med, som man tänker sig, Agenda 2030, där är vadet sagt. Alltså vad ska vi göra, vad behöver vi tillsammans åstadkomma? Och ni är en stor del om hur vi ska åstadkomma det. Och vi försöker från vårt håll från investerings tydliggöra också på mer hur ska vi prioritera bland alla fantastiska initiativ. Så om man börjar titta på de uttalade målen som finns så känner ni ju alla till såklart Agenda 2030. Därefter, när det väl är satt, som är ett otroligt ambitiöst både mål såklart, men också en ambitiös taxonomi kring hela det här. Vad är det som ska hända, inom vilka områden och vad behöver vi fokusera på för att komma vidare? Efter det så kommer det såklart in både nationella mål, lokala mål, alla kommuner sätter sina mål och därmed aktiviteter kring de målen för att försöka nå allt det här. Och det utformas praxis och bolagen börjar också tänka hur man ska förhålla sig till det här.
De offentliga systemen är väldigt aktiva, både i liksom regioner, kommuner gör sina jättebra ansatser. Det är mycket aktivitet som händer om man vill att det ska hända. Det lokala näringslivet drabbas ju och också ges möjligheter runt det här. Och om man tänker så, bara den ansträngning som kommer behöva göras för de bolag som är mer än 500 anställda nu och hamnar inom det scopet som ska göra hållbarhetsredovisning, så förstår man att det är inte bara att få fram den här hållbarhetsredovisningen. Och där vill jag också säga att den är en typ av norm som vi så småningom allihopa kommer att på något sätt drabbas av. Även om vi kommer längre ner i storleksordning på bolag, så kommer också bolag som är underleverantörer till de här bolagen som behöver göra sin hållbarhetsredovisning, kommer också behöva rapportera in KPI:er, olika typer av svar som de behöver ha med i sin hållbarhetsredovisning. Så det här kommer inte gå omärkt förbi. Så har vi en fantastisk många näringsliv som också tänker så här, vi vill starta någonting helt nytt. För i kölvattnet på en sån här stor förändring som görs, så dyker det upp såklart nya initiativ. Vi kan göra så mycket saker mycket, mycket bättre. Med fokus och ficklampan på de här typerna av målen som vi har, så kan det också vara så att vi faktiskt börjar fokusera på helt andra saker, och vi börjar titta på helt andra supply chains, och det finns enormt mycket saker i befintliga bolag som kan göras. Det kommer också dyka upp nya bolag som vill göra saker tack vare att det faktiskt finns en ny plats på marknaden. Nya behov, nya uttalade konsumtionsbehov och även behov från andra företag som kan komma igång. Sen har vi eldsjälar och kreatörer och innovatörer och idémakare som bubblar med sina idéer, som vill gör pitchar, och de vill komma på draknästen, och de vill pitcha in sina idéer på just de här hållbarhetssakerna. Och vad jag egentligen vill komma med allt det här, det är ju liksom att det ökar trycket på kapitalet. Vi kommer behöva bli duktigare på att faktiskt beskriva vad det är för nyttor vi skapar med de initiativ vi tar. Och det tänkte jag försöka lära er lite grann mer om. Och sen så i syvende och sist så får man ju också tänka sig så att oavsett vilket bolag man skapar eller vilken produktlinje man gör och hur man ändrar sin supply chain, så är det till syvende och sist konsumentens beteende som kommer göra huruvida jag får en hållbar affär, det vill säga en ekonomiskt hållbar affär där man faktiskt får ett köpbeteende. Och våra medborgare börjar ju också bli väldigt medvetna om hur de gör sina val, vilka val de vill göra, vad de vill associeras med att göra. Vi kan se på våra ungdomar som till exempel köper väldigt mycket mer second hand. Alltså det håller på att hända. Vi kan också säga att det händer väldigt mycket i Sverige. Sverige är ju en early adapter i mångt och mycket. Och vi ser liksom en ganska stor rörelse på vad som händer med våra ungdomars beteende och andra gruppers beteende på vilka produkter man faktiskt vill förknippa sig med. Kapital. Det är faktiskt så att helt fantastiska idéer dör om de inte har likviditet och kapital. Det får vi faktiskt komma ihåg, att det här är otroligt viktigt för oss. Vi håller här på att rädda planeten. Vi behöver göra de aktiviteter som faktiskt gör stor nytta. Vi behöver också hjälp med att prioritera att kapitalet går till de sakerna som gör stor nytta. Det är lite så här nice to have, need to have. Och nu är det, tycker vi, ur investerarperspektiv, vi behöver sätta fokus på att rätt pengar ska gå till rätt typer av aktiviteter. Så vi behöver guida kapitalet rätt. Om man tänker sig hur en vanlig investerare tittar på att investera i ett nybildat bolag eller ett befintligt bolag. Så drömscenariot för en investerare är att man hittar en produkt, de har testat att produkten funkar, de har testat att själva businessen funkar, att det finns en typ av affär. De börjar komma i ett skede där de känner så här, den här affären håller. Vi kommer in i ett steg där vi kallar för upscale. Man vill kunna expandera, kanske göra fler butiker av samma, eller fler fabriker eller fler saker. Man ska öka upp volymen. Där kommer ju oftast investerare in med sitt kapital.
Finns det ju massor med olika scenarios, men man tänker sig så här att varje gång en investerare går in så tänker de så här, man vill ha sina pengar tillbaka, gärna med ränta, alltså return on investment, jätteviktigt. Det är det många investerare har superfokus på, med all rätt, för de vill ju ta tillbaka pengarna för att investera i nya saker som behöver hjälp och skjutsas framåt. Ett sätt att göra exit är ju en börsintroduktion, och det är ju det många investerare faktiskt hoppas på. Hitta någonting som faktiskt senare kan öka, både klara av upscaling och kanske sen börsintroduceras. För det är också ett naturligt sätt att kunna få tillbaka sina pengar. Men även sett på börsen så kan man ju få något som heter direktavkastning. Det vill säga aktien ligger där, håller sitt värde förhoppningsvis, och man får utdelning allt eftersom bolaget då förhoppningsvis gör vinst. Så får man utdelning, kallas för direktavkastning. Men sen så är det så att man vill också hantera det som kallas för risk även när man är på börsen. Och det känner ni säkert till, och alla är ju fondägare och alla har åtminstone sitt pensionskapital på typer papper. Och det här är ju en stor förändring nu när vi tittar på var vill organisationer, individer, fonder, var vill de lägga sina pengar? Hela diskussionen och hela liksom samhället håller på att förflytta sig till att faktiskt med all rätt flytta kapitalet till mer hållbara investeringar. Det finns ett ökat tryck på att investera hållbart. Det är fondbolag vi letar efter hållbara fonder. Man tittar på så det händer även på börsen. Och vad händer då med de bolagen om jag får hänga ut någon, till exempel någon som säljer bara alltså inte fossilfritt utan fossilbränsle, alltså Shell eller så. Då finns det ju de gör fortfarande väldigt, väldigt goda vinster. De har direktavkastningen, är jättebra. Men däremot så ser man, eftersom då efterfrågan på aktien viker, det är inte lika stor omsättning på aktien, och då kan det vara så att när omsättningen sjunker ofta värdet på aktien, och då kan man se en vikande aktiekurs. Och det där är på väg också att hända nu. Alltså vad händer med börsvärdena nu när vi faktiskt flyttar vårt fokus? Speciellt vi i Sverige, vi flyttar vårt fokus och tittar, vi vill ha mer hållbar, vi vill lägga att vårt kapital ska jobba för det hållbara. Och det där handlar ju lite grann om en risk som alltid är en av de faktorerna som man tittar på som investerare. Man tittar på uppsidan, men man tittar också på vilka risker man sätter sig i. Likviditetsbrist är en annan sån sak. Om man tänker sig att man hittar ett bolag som faktiskt har en jättetydlig hållbarhetsprofil. Det kan också vara så att när man tittar på tidiga branscher som kanske inte har börjat fått det här riktigt stora kundbehovet ännu. Utan man är fortfarande ganska mycket utveckling, förfining av teknik, man är förfining i affärsmodell. Man har en riktigt bra idé, och även om man har gjort en börsintroduktion så är det liksom, beror det på förtroendet för ledningen, vart de är på väg, hur de kommunicerar vart vi är på väg, men också hur fort folk börjar handla av produkterna. Det är ju det som höjer omsättningen. Och där är det ju liksom träffsäkerhet i våra prognoser och i resultat som de gör. Annars kan det också bli så att man kan dö likviditetsbrist. Det här är ju också en sak som jag tänker på att vi ska dra ner sen på lite mer, inte börsliknelser, utan vad som händer med bolag som nystartas. Alltså likviditetsrisken är väldigt stor. Har man en stor kurva av utveckling, en lång kurva av utveckling, så är man tvungen att jobba med sina investerare, att de faktiskt att de är uthålliga i att fortsätta investera och stoppa in mer pengar. För det här, när vi pratar om helt nya marknader, helt nya beteenden som konsumenter ska ha, så tar det lite längre tid. Vi måste ha hållbarhet, och vi kanske måste ge våra människor som har investerat i oss lite annan valuta. När det gäller måste dricka lite. Det är inte ofta man pratar så här utan att ens få inskjutnet. Så, ja. Om man tittar på onoterade bolag så har vi, men det är typ samma resa. Bara det att när man investerar i ett onoterat bolag så har man ju inte den här naturliga delen att man får en exit mot en börs. Utan här tänker man redan när man går in i ett bolag när man investerar, så tänker man så här att
vad har vi för förväntningar mellan den som behöver kapitalet och den som lånar ut kapitalet? Man pratar alltid om i exit-horisont. Alltså när kommer pengarna tillbaka och hur kan vi göra? Och hur skapar vi trygghet i vår investering under tiden man har pengarna engagerade i olika bolag? Och där är det så att man kan gå in väldigt, väldigt tidigt, alltså på idéstadiet. Man kan gå in när man har bevisat proof of concept. Man kan gå in ytterligare lite när man har visat proof of business, att man faktiskt har kunder som börjar köpa saken. Och allt eftersom det här så har man ju värden att kommunicera till sina investerare. Det är liksom en bit på vägen. Och det som då händer så när man tänker sig exit, då kanske man har skrivit att men vi tänker att det är här 5 år. Man kan göra en exit till att det är en ny person som tar vidare den förvaltningen man har. Man kan alltså sälja till en annan som går in som aktieägare. Man kan bli uppköpt av ett större bolag. Det kan konsolideras, man kan slå ihop 2 bolag och man kan få växla aktie mot en aktie. Alltså det finns många olika alternativ där man liksom får loss sina pengar som investerare. Okej, det här var lite så här crash course i hur investeringar går till. Och det som vi tittar på då, en klassisk investering, alltså vad till syvende och sist tar investeraren i beräkning för att faktiskt titta på sitt case. Det är klassisk värdering. Ja, den här affären verkar göra plus, den här affären verkar kunna gå sämre. Man gör en due diligence också. Man har väldigt mycket fokus på vad är min exit och hur kan min return on investment liksom komma till mig och vilken risk tar jag. Så en klassisk värdering, nu skriver jag, har lite siffror här bara för ni måste förstå att jag är ekonom. Annars känns det så. Så en klassisk värdering är att man tittar på omsättningen, man tittar på vinsten såklart, den historiska, man tittar på hur ser budgeten ut. Men sen så har man ju mjuka faktorer som man måste värdera i sin due diligence. Man tittar på hur ser bolagets strategi ut? Hur är affärsmodellen? Och det här är ju en av de kritiska sakerna för oss nu när vi går in i hållbarhetsperspektivet. Att vi behöver titta över våra affärsmodeller. Bygga mer cirkulära affärsmodeller. Teamets sammansättning, man tittar på varumärke och kundstock och man tror om framtiden och den här exitmöjligheten. Så ser det ut. Och en väldigt vanlig sak man använder till när man värderar ett bolag, så pratar man multipel. Vad är årsvinsten? Vilken multipel tror vi på? Och den här är ju egentligen en förhandling mellan den som har startat bolaget och äger bolaget och den som vill kliva in och investera i bolaget. Men nu händer det ju mycket andra saker. Det är enormt många som vill satsa hållbart, vill lägga sina pengar på hållbara investeringar där man faktiskt går ut och lovar och har ambitioner, höga ambitioner om egentligen alla taxonomins mål, alltså alla 17 målen. Men det som vi har fokuserat på i Adiona, vi har superfokus på liksom mål 13. Vad är klimatet? Alltså vad gör klimatförändring? Och det är egentligen i den änden vi har börjat när vi har börjat titta på våra modeller, vad vi ska ha till framtiden. Och det finns ju enormt mycket gjort. Vi vet att hållbarhetsredovisningen är på väg in. Redovisning, även om jag är ekonom, är all ära, men det är ju faktiskt det som har hänt. Inte jättebra styrmedel på vad som kommer att hända. Utan här måste man ju ta till andra typer av verktyg. Och det finns ju, den här bilden har jag snott från någonstans på nätet. Alltså det finns ju hela det här vi pratar om, hur ser en produkts livscykel ut? Det vill säga, vilken klimatpåverkan har man i alla olika steg? De olika stegen, det handlar ju om allt om hur man får tillgång till råmaterial, hur man producerar sitt råmaterial och förädlar, hur mycket spill man har, hur mycket transporter man har inom sin produktion, hur användaren ska använda produkten och till syvende och sist hur man ska recycla, bränna, återvinna eller vad som är tanken med det när det är klart. Man tittar på hela livscykeln. Och det här kan man ju göra, tycker vi, fortsatt. Det finns ju enormt mycket, kan man säga,
man läser så här, om du cirkulerar ditt plagg så är det 200-400 gånger bättre än att köpa ett nytt. Alltså din klimatpåverkan är så här mycket lägre. Det finns väldigt mycket uträkningar gjorda på ganska hög och lätt kommunicerad och bra nivå som används jättebra till slutkonsument. Men det är ju inte tillräckligt bra för att liksom ha till sig när man gör ett beslutsunderlag som investerare. Det är för stort penseldrag. Så det som vi tittar på i Adiona och det som vi har gjort i de investeringar som vi har gjort, så tittar vi både på vad är det för typ av bolag vi är ute efter och vad är det för impact ett sånt här bolag kan göra. Vi letar efter bolag som har möjlighet att liksom göra en affärsmodell med en ny affärsmodell som gör det cirkulär, att förändra CO2-halten. Vi tittar på att produkterna, genom själva produktens skapande, kunna göra en positiv impact på klimatet. Solceller är väl ett typiskt sådant exempel, även om inte vi har investerat i det. Men sen så är det också det här med att faktiskt, det finns ju många bolag som faktiskt bidrar med att beteendeförändra, kommunicerar ut saker som vill förändra vårt beteende. För om vi inte ändrar vårt beteende som slutkonsumenter eller som bolag så kommer ju ingenting att hända. Utan det är beteendeförändringen som vi måste accelerera upp nu. Så i vår modell så tittar vi både på vad är det ekonomiska värdet för ett bolag och vad är möjligheten till avkastning. Men vi låter den här klimatberäkningen vara det som är avgörande. Alltså är det en stor positiv klimatförbättring, då tar vi hellre den, även om den får stryka på foten på ekonomin. Och varför gör vi det då? Vi tror ju så här. Vi tror ju på att det kommer vara en hävstång för klimatnyttan. Investerar vi 1 miljon kronor i ett bolag som tack vare de pengarna kan faktiskt göra klimatnyttan stor. Vi kliver in i den röda punkten. Där ger vi dem 1 miljon kronor som ett exempel. För att de sen ska kunna kanske ändra sitt sätt att producera. Eller kanske komma fram med en ny produkt som faktiskt kommer gynna klimatet. Då ser vi att våran investering kommer såklart, det behöver inte gå dåligt ekonomiskt för att det är hållbart. Tvärtom så har det visat sig att hållbara investeringar ofta är väldigt bra ekonomiskt också. Men det ger en stor hävstång, det vill säga att man får stor nytta av den investeringen för att uppnå en större klimatnytta. En hävstång på det kapitalet. Och återigen då, nu ska vi komma in bara lite grann på beräknarna hur vi gör. För själva ambitionen är att tydliggöra det här. Det här är tydliggöra för investeraren, vad är en bra investering? Men det här är också så viktigt för er som jobbar med cirkulära affärsmodeller och har det som en del i det bolag som ni tänker göra. Att ni faktiskt hittar de här sätten som ni kan kommunicera till era investerare. Att fortsätta investera i er, vara långsiktiga. Det är liksom ett return on investment, men return to planet kanske, RTP. För att liksom kunna bevisa nyttan av vad gör investerade medlen för nytta i den här verksamheten. Och vi vet ju att det finns väldigt många vad kan man säga, instanser som har gett exempel på vad är CO2-halten på en t-shirt och vad är CO2-klimatpåverkan på ett par jeans och klänning. Alltså det här är det som vi pratar om. Det görs och det finns stora inriktningar på hur det ser ut. Men det vi vill göra, vi vill gå ett steg längre. För det är ju så att alla våra olika typer av kemikalier, alla våra liksom växthuspåverkan, bomull, kanske el köpt i Sverige kontra Tyskland, beroende på vilken elmix det är, har olika klimatpåverkan. Det finns enormt mycket tabeller och tabellverk där man faktiskt preciserar de olika värdena för exakt, man pratar om koldioxidekvivalenter. Och ta ett supertydligt exempel så är det så att CO2 har liksom 1
1 kilo i klimatpåverkan, då har man 1 kilo. Men däremot så har vi metangas, då har de en multipel på 8. Så metangasens negativa påverkan på klimatet är 1 gånger 8. Då kan man alltså räkna ut, oavsett vilken typ av påverkan man har, så kan man få fram ett tal. Det är alltså beräkningsbart vad de olika stegen i en livscykel går att ta fram. Och den här beräkningen är lite nördig, och vi tror att vi inte ska sitta och handjaga det i ett Excel, utan Anna och jag håller på och titta på vi har gjort modellen och vi behöver göra den här på ett lite mer automatiserat sätt i ett business intelligence-verktyg där man läser in alla de här siffrorna och sen så man kan simulera och beräkna. Och varför behöver man beräkna? Jo, ni behöver beräkna för att visa det här är vårt värde när vi ska fatta beslut. Ska vi gå den här riktningen eller ska vi gå den här riktningen? Vad är vår klimatpåverkan på våra 2 olika alternativ? Då kan man räkna ut det. Likadant när vi utvärderar 2 investeringar. Vad är klimatpåverkan på den här typen av produkt kontra den här typen av produkt? Då kan vi beräkna det. Och om vi investerar, vilken hävstång kan vi få till med vår investering på den här produkten kontra den här produkten? Hänger ni med ungefär? Det här är inte riktigt meningen att ni ska se exakta detaljerna, utan det här är ändå en superförenkling på hur vår kalkyl ser ut. Vi tittar på, här sätter vi 2 olika case mot varandra för att se en livscykel på en återvinningsbar plasttallrik kontra en papptallrik. Alltså hur lång livslängd har en plasttallrik? 20 år. Men vad behöver den göras under livslängden för att kunna användas 200 gånger per år? Jo, den behöver transporteras och den behöver diskas och den behöver kanske någon gång ibland smältas ner och göras en ny. Men man behåller samma råvara genom 20 år. Och så kan man då räkna ut, okej, vad kostar då pris eller CO2-beräkning per gång? Kan man få fram ett tal på det, beräkningsbart? Och vad är klimatpåverkan på ett papptallrik? Och så ställer man de 2 emot varandra och så kan man se så här, okej, om vi byter sätt, vi slutar med papptallrikar, vi börjar med att producera sådana här återbrukbara plasttallrikar, vad ger det för klimatnytta? Då kan man räkna på det. Vi tittar såklart på omsättningen. Vi tittar på, okej, går vi in med riskkapital nummer 1 och lägger in 1 miljon, då kommer vår effekt vara 138 000 kilo CO2 vinst för klimatet. Lägger vi in 2 miljoner till och bolaget kan höja sin omsättning med ytterligare volym och få det här till stånd, då höjer vi klimatnyttan med 276 000 kilo CO2-ekvivalenter. Och sen så kan man tänka sig så också. Okej, det här är hur långt vi kan ta det här bolaget. Vi är ju ändå småinvesterare. Men vi tänker att vi blir uppköpta av ett bolag som faktiskt kan göra det här exponentiellt. De kanske kan stoppa in 50 miljoner. Och vad kan de då göra för hävstång på det här? Vi kallar det lite så här för, vi gör en impact exit. Alltså det är inte bara en exit för att få tillbaka bara pengar, utan det är en impact exit. Där det här bolaget kan göra hävstång gånger så här mycket och kan också då komma upp till 6,9 miljoner ton. Och nu blir det lite så här teoretiskt, men det här är liksom hur vi vill föra fram det. Det här är också hur vi tycker att ni ska börja tänka på hur ni ger era investerare som ni kommer behöva för att hålla igång er affär länge en typ av värde. När de inte får tillbaka pengarna så kan det här vara det som de är nöjda, som de också kan kommunicera till sin ledning och till sina runt omkring sig. Och ni kan kommunicera det. Det här är det värdet vi lämnar även om vi inte gör mer än plus minus noll nu. Yes. Jag hoppar över nästa exempel. Jag måste bara, nu ska jag se på tiden här. Avslutningsvis så tänkte jag
Anna och jag har ju jobbat ganska mycket med Retuna, med Eskilstuna kommun, som faktiskt gör fantastiska initiativ för det här med att jobba med hållbarhet. Vi har tittat och jämfört lite grann, för vi har både varit inne i ett av våra fokusområden som är textil, det andra fokusområdet är plast. Vi tittar även på klimatdata, det som vi håller på att prata om nu, och vi tittar på liksom, man kan säga ny energi och lite mer förbättring av jordmån och sådana saker. Och då kan vi säga så här, när vi gör de här projekten, som är ett väldigt, väldigt mycket tillsammansprojekt. Hela det som vi håller på med just nu, det är ju så här, vi håller på att skapa nya branscher. Det här är saker som inte tidigare har funnits på samma sätt. Det kommer dyka upp nya behov. Vi vill vara med och liksom facilitera, hjälpa till, lyssna av, kommunicera kring de här faktiskt vita fläckarna som dyker upp. Och också investera i de sakerna som vi faktiskt ser borde finnas på plats och som kanske står till och med i vägen för att inte det som verkligen ska hända bör hända. Och där tror jag att det här med, om man tänker sig att konkurrens är det som har drivit mycket företagande fram tills nu. Och nu kanske vi inte ska gå i konkurrens, utan vi kanske ska vara i samskapande och faktiskt generöst dela med oss, för det är ändå en planet vi håller på att rädda. Så det, vad vi har sett för några så här saker som vi redan nu har identifierat som faktiskt är ganska gemensamt mellan plast och textil, så är det jag har gjort om den här lite grann, för jag tycker att designfasen är en av de absolut viktigaste bitarna i när man tittar hållbarhet. Det vill säga, hur designar vi upp olika saker? Jag tycker också att kundens anskaffningsfas är extremt viktig. Det vill säga, när kunden har ett behov och behovet inte jag behöver köpa en klänning, utan jag kan göra någonting annat. Jag kan hyra, eller jag kan låna, eller jag kan byta. Alltså själva när det behovet dyker upp, och att det inte är jag går och köper som första, utan där är ett stort som vi behöver jobba med. Och sen så när kunden faktiskt har använt klart varan, vad händer då? Så några sådana här points där jag känner att här har vi väldigt mycket utrymme för branscherna behöver jobba ihop, vi behöver jobba i samskapande, och här finns också för investerare stora affärsmöjligheter. Speciellt affärsmöjligheter för de som vill jobba lite mer långsiktigt. Så finns det saker som vi behöver titta på. Jag tar bara några exempel här. Men när vi tittar på det här med designfas, den som är en av de mest kritiska, det är ju hur man monterar för att sedan kunna plocka isär. Och det gäller precis plast och textil. Alltså designa in i designfasen hur man kan sen så småningom, när man har använt färdigt, förnya eller reparera eller modifiera. Det är väldigt spännande det här med helt nya material som kanske är organiskt nedbrytbart. Det finns både textil och plast. Vi hade ju förut plastpåsar, du vet, såna hundbajspåsar man kunde slänga, som faktiskt var organiskt nedbrytbara. Och att det här är det här med materialval, att de här som kommunicerar, som kan mycket om återvinning, måste kommunicera med de som designar. Hur vill vi ha materialmixer? Hur är det med spandex? Finns det alternativ till det? Eller vad ställer det till för någonting? Vi har anskaffningsperioden som självklart är jättemycket kring transport, men det är det här med medvetenheten hos våra konsumenter, att man kanske måste hitta alternativ till att köpa. Vi har någonting här som också är verkligen det som vi ser, nya branscher och helt nya saker som håller på att växa fram. Vi tar det här med att vi inte längre ska ha så mycket engångsmaterial. Det betyder ju att vi behöver flergångsmaterial on the go, och McDonalds och OK och alla har inte diskstationer. Det kommer dyka upp behov säkerligen att vi faktiskt har diskstationer som kan ta hand om olika typer av saker och leverera. Alltså det vill säga att det är både logistik, servicestationer och transport däremellan. Alltså det är nya branscher som faktiskt kommer behöva etablera. Och sen så har vi en av de sakerna som är också högaktuellt, som ni här
projektet har gjort det fantastiska, och det ska bli så spännande att höra vad ni kommer fram till. Det är det här med sortering, alltså hur gör vi med våra material? Alltså hur tar vi hand om våra material så att vi inte bara skickar det och blir av med ett problem när någonting är färdigt, utan det kommer bli materialbrist. Kanske inte om 1 år, men om några år så kommer Sverige tycka så här: varför skickade vi allt det här som sopor? Vi skulle kunna, givet att vi faktiskt har jobbat med hur man återanvänder, slippa använda jungfruliga material till förmån för att faktiskt använda det som vi hittills har beklassat som sopor. Så någonstans där tänkte jag sluta och egentligen highlighta några faktiskt de goda exemplen som jag tycker att Eskilstuna har gjort, som faktiskt har jobbat lite mer branschöverskridande och jobbat med öppna samtal. Det finns transportkluster, alltså kluster där branscher träffas för att prata helt odramatiskt, inte prata sin affär och avslöja affärshemligheter, utan faktiskt delge. Vi sitter alla i samma båt, hur ser ni på det här? Det här handlar också om att faktiskt vara befintlig företagare och faktiskt minimera sin risk. Hur kan man faktiskt samtala om vad vi ser är på väg att hända? Hur kanske man kan samskapa och också skapa en röst in mot beslutsfattare att faktiskt kunna kommunicera det här? Men framför allt så är ju liksom en hjärna större, eller flera hjärnor större än en. Så att den kollektiva hjärnan, att få fatt i den, är faktiskt högaktuellt, och det vi behöver tänka tillsammans. Stort tack, Anneli. Tack! Jag svarar gärna på frågor sen, men jag tror att vi har program. Ja. Nej, men vi har tid för att svara på frågor. Men jag tänkte några saker som jag plockade upp på när jag lyssnade på dig. Jag tänkte lite på det här med, som ditt exempel mellan plast och papptallrik. Just det här med att det inte alltid är straightforward. Att vi har inte riktigt verktygen att beräkna. Har du några ytterligare tankar kring det? Nej, men jag tror verkligen att när vi kommer ställas inför det, att vi faktiskt behöver göra hållbarhetsrapportering. Och då är man tvungen att titta igenom hela sin livscykel på sin produkt. Alltså det vi pratar scope 1, 2 och 3. Alltså man är tvungen att göra det. Och jag tror att för att bli som investerare kunna faktiskt titta lite i framkant, då behöver man inte bli riktigt så detaljerad. Utan många vet, det är de här 3 smärtorna som är det som är avgörande för min beräkning. Och då får man gå på det och faktiskt använda lite större penseldrag. Så man får inte göra det för komplicerat för sig själv, utan faktiskt ta lite genvägar men ändå ha lite mer på fötterna. Ja. Och jag tänkte lite på det här med vi har pratat ganska mycket om, eller vi har sett i Sverige det senaste året, är det ganska många cirkulära initiativ i vår bransch som har gått i konkurs. Hur tänker du kring liksom måttstocken för till exempel investerare? Hur den behöver förändras för att även tillgodose cirkulära affärsmodeller som kanske inte ger då return on investment inom den tiden som är traditionellt. Jag tror att den här typen av beräkningar passar ypperligt. Jag tror att det finns många som faktiskt vill gynna och investera i sådana typer av initiativ och också hålla det flytande mycket, mycket längre än att vi bara kastar ut det. För det är väldigt fina initiativ. Sen måste man ju alltid, alltså det blir inte hållbart om det inte är ekonomiskt hållbart. Såklart så måste man jobba med sin affärsmodell. Och man måste titta på, men vad finns det för alternativ? Alltså kan man göra kundklubbar och öka attraktiviteten på andra sätt? Så jag tror man måste vrida och vända, man måste våga lite nytt. Och jag tror att väldigt mycket på så här, gör tester, alltså fail early, det är sättet att göra och få med beräkningar och ekonomiberäkningar. Jättebra. Har vi några frågor från publiken? Nej? Såklart. Ja, men Anneli finns ju kvar här under dagen så att ni kan prata med henne och ställa frågor till henne direkt. Jag har en liten input bara, om jag får lov att ställa en fråga då, för jag tycker det är så intressant. Vilken fantastisk föreläsning, Anneli. Och jag vill egentligen bara säga det här för att liksom lite slå ihop helheten här idag också, att just du slår ju verkligen huvudet på spiken på så många frågor som vi har jobbat så hårt med i det här projektet, där vi tittar både på en designfas genom olika aktiviteter som ni kommer kunna se här idag, men också sorteringsfrågor och så vidare, och där vi, precis som jag sa tidigare, just har liksom
inspirerat, som du också säger, av olika branscher och olika kompetenser. Så att det känns oerhört glatt att stå här idag liksom, som representant för Science Park och projektet. Just när du nämner de här sakerna, för det är ju precis det här det handlar om. Och det är här vi kan skapa förändring och värde inför framtiden. Så att mycket av det du har nämnt kommer vi att prata om här under dagen. Så att väldigt, väldigt tacksam för din input. Tack. Så stort tack Tack. till Anneli. En extra applåd tycker jag. Tack.